Hej Armel! Oh. Hej Jean-Marc! Hur är det? Ja du, vilken dag. Första dagen när jag testade SkiMojo. Jag kände till systemet innan jag kom hit och det är så mycket bättre än vad jag kunde föreställa mig. Systemet avlastar kroppsvikten med 30%, vilket gör att man kan åka skidor längre, snabbare om man skulle vilja, säkrare och utan att bli trött. Så att man kommer aldrig till den här punkten som att man är så trött att man börjar göra misstag. Man har alltid mer att ge eftersom systemet är så pass fantastiskt. Och det bästa är att ikväll när jag tog av systemet, när vi kom tillbaka till bilen efter att ha testat hela dagen, jag bara kände hur hela mina ben bara kollapsade. För att de är trötta, så är det, de är trötta, de har jobbat hela dagen. Men så länge systemet var med, då kunde jag åka skidor upp och ner, och det var så jäkla roligt. Så att, nej, det där är, det är så mycket bättre än vad jag trodde att det skulle vara. Så att, älskar SkiMojo.